Välkomna till denna genomgång av det nya partnerskapsprogrammet Key Digital Technologies Joint Undertaking, ett EU-partnerskapsprogram med fokus på elektroniska komponenter och system i Horisont Europa. Vi som arbetar med KDT GU på Vinnova är Adela Savire Granholm, som är jag, Lars Gustafsson och Jeanette Spiller. Adela och Lars är Sveriges representant i KDT's Public Authority Board och Governing Board. Jeanette är National Contact Point för Horisont Europa, kluster 4. Och nu lämnar jag ordet till min kollega Lars som kommer att inleda denna genomgång. Varsågod Lars. Tack. Vi står idag inför stora utmaningar som kräver att vi tänker nytt och gör annorlunda. Det är pandemi, klimatförändringar, ohälsa, en växande befolkning och utarmning av naturresurser. Så innovation har aldrig varit viktigare och det är bråttom. Vinnova är Sveriges innovationsmyndighet och vår uppdrag är att öppna upp för innovation som gör skillnad. Skillnad för planeten och skillnad för Sveriges ekonomi och välstånd. För att nå målen måste vi främja innovation i bred bemärkelse. Det räcker inte med innovation för att skapa nya produkter och tjänster, utan vi behöver innovation i vårt sätt att arbeta, innovation som ändrar våra beteenden och vanor, och innovation i hur vi samverkar bättre i komplexa ekosystem med personer från näringsliv, forskning, politik, offentlig sektor, civilsamhälle och allmänheten. Internationellt samarbete är en förutsättning för att ställa om mot en hållbar framtid. Vi på Vinnova har både innovationssamarbeten med ett flertal länder och är kontaktmyndighet för EU:s ramprogram för forskning och innovation. I vår roll som finansiär arbetar vi då med Horisont Europa, som då är ramprogrammet som jag sagt var. Innovation sker i allt högre grad i internationella nätverk. Och vårt näringsliv verkar dessutom allt som oftast på en internationell marknad. Vi på Vinnova är 200 medarbetare i Sverige, men verkar internationellt med personal eller strategiska samarbeten i bland annat Bryssel, Silicon Valley och Tel Aviv. Så med det så lämnar jag över till Jeanette. Tack så mycket Lars. Och nu en kort överblick om Horisont Europa, där Key Digital Technology Joint Undertaking är placerad. Horisont Europa är EU:s viktigaste finansieringsprogram för forskning och innovation. Det är ett politiskt instrument för att uppfylla EU:s prioriteringar med visionen om ett framgångsrikt, rättvist och hållbart samhälle. Med programmet vill man stärka effekterna av forskning och innovation för att utveckla och implementera EU-policy och ta sig an de globala utmaningar som Europa och världen står inför. Klimatförändringarna och FN:s globala mål ligger i fokus. Programmet är till för alla typer av organisationer, näringsliv, offentlig sektor, forskningsinstitut, universitet, företag, industri och civilsamhälle. I de flesta fall handlar det om att samverka i ett gemensamt projekt. Så detta är en bild på hur Horisont Europa är uppbyggt. Ramprogrammet består av tre så kallade pelare. Pelare 1, vetenskaplig spetskompetens. Den riktar sig till forskning, det vill säga ge stöd till de bästa forskarna, främja forskarrörlighet och karriärsutveckling samt finansiera forskningsinfrastruktur. Pelare 2, globala utmaningar och industrins konkurrenskraft. Här gjorde man ett försök till att kombinera flera teman i så kallade kluster för att understryka kopplingar och samarbete mellan dem för att lösa dessa utmaningar. Industrin har en viktig roll för att kunna nå målsättningarna som satts för pelare 2. Sen har vi pelare 3, det innovativa Europa. Här vill man boosta och samla stöd till marknadsskapande och banbrytande innovationer. Dessa pelare står på ett gemensamt fundament som främjar med ett breddat deltagande och har som mål att stärka det europeiska forskningsområdet.
Totalt omfattar programmet nära 100 miljarder euro och den största delen ligger inom pelare 2 där vi också hittar de olika partnerskapsprogrammen och de så kallade missions. Så Horisont Europas kluster 4 inkluderar 4 institutionaliserade partnerskapsprogram samt 7 så kallade koprogrammerade partnerskapsprogram. Inom de institutionaliserade partnerskapsprogrammen finns det Key Digital Technologies som är fokus för dagens informationsvideo. Och nu ska jag då lämna över till Adela. Varsågod. Tack så mycket. Jo, nu är ju Key Digital Technologies som gäller och det är ett nytt institutionaliserat partnerskapsprogram, ett joint undertaking som finansieras av EU-kommissionen via Horisont Europa, finansierande myndigheten i deltagande länder samt av deltagande organisationer. Key Digital Technologies, GIO, finansierar forskning och innovationsprojekt med aktörer längs hela värdekedjan inom elektroniska system, komponenter och system, både med mjuk och hållbar fokus för att bidra till hållbar digital omställning. Programmet lanserades den 30 november 2021 och efter tredje partnerskapsprogrammet Excel i Horisont 2020. 31 länder deltar i partnerskapet samt de 3 industriassociationerna Aeneas, EPOS och Inside. EU-kommissionen allokerar 1,8 miljarder euro från Horisont Europa till KDT och uppmanar deltagande länder att investera lika mycket i programmet. De första utlysningarna, fall 2021, öppnades i december och årets utlysningar, fall 2022, planeras öppnas i maj. Den 8 februari presenterade EU-kommissionen sitt förslag för CHIPS Act som inkluderar initiativet CHIPS for Europe. KDT föreslås bli ett mycket större program med utvidgad omfattning och budget. Enligt förslaget skulle KDT GU ändras till CHIPS GU och genomföra den största delen av initiativet CHIPS for Europe. Förslaget kommer att diskuteras och förhandlas med medlemsländerna under 2022. Pågående utlysningar samt årets utlysningar, KOL 2022, kommer inte att påverkas av förhandlingarna om CHIPS Act. KDT har som målsättningar bland annat att förstärka EUs strategiska självständighet när det gäller elektroniska komponenter och system. Etablera EUs vetenskapliga spetskompetens och innovationsledarskap inom nya komponenter och systemteknologi. Se till att komponenter och systemteknologier adresserar Europas samhälleliga och miljömässiga utmaningar. Stödja forskning och utveckling för att etablera design och produktionskapacitet i Europa för strategiska tillämpningsområden. Stödja forskning och utveckling för att förbättra teknologier som garanterar säkerhet, tillit och energieffektivitet för kritiska infrastrukturer och sektorer i Europa. Ni kan läsa mer om programmets målsättningar på KDT:s hemsida. KDT-GIOs första utlysningar öppnades 16 december 2021. Sista ansökningsdatumet är 27 april 2022 klockan 17.00. KOL 2021 består av 3 utlysningar och är baserad på den strategiska forskning och innovationsagenda för ECS 2021. Och med ECS menar vi elektroniska komponenter och system. Utlysning Innovation Actions inkluderar en bred utlysning samt en utlysning med fokus på risk 5. Utlysning Research Innovation Actions inkluderar en bred utlysning
samt en utlysning med fokus på Edge AI. Utlysning, Coordination and Support Action, CSA, har fokus på chip-infrastruktur för design och innovation. Beskrivning av varje utlysning finns i KDT:s arbetsprogram 2021. Dokumentet finns tillgängligt på Call 2021-annonsering i KDT:s hemsida samt i Vinnovas annonsering av Call 2021. Nu lämnar jag över till Lars som ska prata om finansiering. Ja, tack Adela. Ja, i tabellen till vänster finns information om EU-kommissionens budget för varje utlysning under kolet 2021. Och totalt allokerar EU-kommissionen 208 miljoner euro för detta aktuella kol. Vinnovas budget är 30 miljoner i nationell finansiering för kol 2021. Det totala stödberättigande projektkostnader för deltagande svenska företag ska vara minst hälften, minst 50% av det sammanlagda stödberättigade projektkostnaderna för alla svenska deltagare i ett projektkonsortium. Maximalt bidrag från Vinnova till ett projekt är motsvarande 2 miljoner euro. Och maximalt bidrag från Vinnova till enskilt stort företag, universitet, högskola eller forskningsinstitut är motsvarande 1 miljon euro. Och för ett mindre företag så kan Vinnova finansiera med maximalt 500 000 euro deltagande. Någonting som är nytt här jämfört med Excel, det är att för projekt i Key Digital Technologies så gäller att kostnader i budget samt rapportering till Vinnova ska harmonisera med finansieringsreglerna för Horisont Europa. Det innebär bland annat att det är Horisont Europas regler som gäller för beräkning av indirekta kostnader, bland kallas overhead, i den nationella budgeten och vid rapportering till Vinnova. En sammanfattning av de nationella stödnivåerna från oss från Vinnova finns i den här tabellen. Och vi vill poängtera att stödnivån för en svensk projektkoordinator från universitet, högskola eller forskningsinstitut är 65%. Och det är för att uppmuntra svenska organisationer att vara projektkoordinator. Den totala stödnivån för varje organisation är den nationella plus EU-kommissionens stödnivåer. Så att till exempel ett SMF i IA som deltar i Innovation Action kan få enligt tabellen här sin 30% finansiering från Vinnova. Och då är det också, och då tillkommer det förstås då 30% finansiering från EU-kommissionen. Så total finansiering för ett SMF blir 60%. Och lite kort kan jag nämna då att för en projektkoordinator från universitet och högskola så är alltså 65% från Vinnova och 35% från EU-kommissionen, så det blir ju 100 det. Information om EU-kommissionens stödnivåer för varje utlysning finns i KDT:s arbetsprogram. Och den är ju då tillgänglig förstås på KDT:s hemsida och den är länkad också från Vinnovas sida om utlysningen. Och för att uppmuntra fler organisationer att vara koordinator i Key Digital Technologies så kan man söka ett stöd för det. Och det är ett separat call. Och är man intresserad av det så ska man kontakta oss på Vinnova. Ja, precis. Nationella regler. Varje land som deltar har nationella regler för sina deltagare. Och det är viktigt att man tar in det och beaktar de nationella reglerna för finansiering vid deltagande i ett KDT-projekt. Om en organisation inte uppfyller samtliga krav för nationell finansiering kommer inte Vinnova bevilja finansiering till denna projektpart om projektet skulle väljas ut inom KDT, Joint Undertaking för finansiering. Det kan dock finnas möjlighet att delta i ett KDT
projekt med enbart EU-kommissionens finansiering, men det finns inga garantier att upplägget skulle godkännas av EU-kommissionen. Och de nationella reglerna för deltagande företag, vilket kanske är det allra viktigaste att titta på för mindre bolag, finns listade på bilden och mer information finns i dokumenten Särskilda villkor för deltagande i KDT, Joint Undertaking, och också Sweden National Rules, publicerat via KDT. Och med det så tänkte jag lämna över då. Tack så mycket, Lars. Till Jeanette. Tack. Tack. Nu ska vi titta på ansökningsprocessen som sker i olika steg. I första steget skickas den fullständiga ansökan till KDT Joint Undertaking via Founding and Tenders portal. Sen utvärderar internationella experter innehållet av projektförslaget och Vinnova säkerställer att de deltagande från Sverige uppfyller de nationella reglerna från Vinnova. Om kraven inte möts så kan enskild deltagare eller det samtliga svenska konsortiet nekas finansiering från Vinnova. Utifrån den tekniska utvärderingen och deltagande ländernas prioriteringar skapas en ranking. Och ett beslut vilka av dessa projekt får finansiering fattas av KDT där Vinnova ingår i The Public Authority Board. Och i sista steget, de svenska deltagande deras projekt har beviljats måste skicka in en gemensam ansökan med en nationell projektbeskrivning till Vinnova enligt anvisning. Detta är ett rent administrativt steg och inte en ny bedömning. Så partnerskapsprogrammet publicerar årliga arbetsprogram och det första call 2021 släpptes i slutet av förra året, 16 december 2021. Man har nu runt 2 månader på sig att skicka in sin ansökan och sista ansökningsdag är då 27 april. Det preliminära datumet för att få besked om en lyckad ansökan är satt till 15 november 2022. Och om man inte hinner förbereda sin ansökan till april så är nästa utlysning, call 2022, planerat att öppnas i början av maj i år. Och vi kommer att uppdatera vår hemsida löpande så att ni hittar de viktiga tidpunkterna där. Också bra att veta, Vinnova planerar att använda i call 2022 samma stödnivåer och nationella regler som används i call 2021. Och jag skickar gärna era frågor innan den digitala frågestund och använd gärna Mentimeter för det. Mentikoden hittar ni på vår events registreringssida. Och vi vill tacka er så mycket att ni såg på denna informationsvideon och vi hoppas att vi ses på den digitala frågestunden. Tack. Tack.